Hej hej på er! Idag tänkte jag göra en liten haul igen på lite saker som jag har köpt sen förra haulen som jag la upp här på YouTube. Så jag tänkte bara visa lite vad jag har handlat sen sist. Och i slutet tänkte jag nog faktiskt även ta med lite av sådant begagnat som jag har köpt ifrån köp- och säljsidor på Facebook. Så först har vi det nya, sen tar vi lite begagnade. Och vill man inte se det begagnade utan bara det nya så är det ju bara att stänga av sen när det här är färdigt. Men jag tänkte att vi börjar med det som ligger här. Och jag har då handlat ifrån Yes Ink. Hon har kommit med lite nya stämplar igen. Jag flyttar det här så att det blir lite lättare att se så här kanske. Vi kan zooma in lite så. Yes Ink har ju kommit med lite nya stämplar igen. Jättekul tycker jag. Jag gillar de här svenska företagarna som gör stämplar. Så jag tänkte visa lite vad jag har köpt ifrån henne. Och då har jag köpt det här lilla arket. Jättesöta små stämplar. Använda sig av. Det ska nog vara små rena tror jag. Jättesöta. Sen köpte jag det här. Också julrelaterat. Det är ju snart jul. Och så köpte jag lite Halloween. För det är ju faktiskt Halloween idag. Nu när jag filmar det här. Och vi firar inte Halloween direkt här hemma. Men jag älskar ju temat så jag kan ju inte låta bli att köpa. Och här är ett lite större ark. Också med Halloween-tema. Jättesöta. Det ska bli jätteroligt att måla det här sen. Sen har vi ett ark med lite snigelpost. Snigelpost är ju alltid roligt, eller vad säger ni? Sen var det ett ark med lite, det här är nog påfyllt från det gamla. Det är både lite nya och gamla stämplar som jag har köpt ifrån Yes Ink. Jättefint tycker jag när man kan färglägga den ena texten lite som man liksom vill. I färger eller tvåfärgat eller hur man nu vill göra. Och sen köpte jag även det här lite större arket med jättemånga små figurer på. Tycker jag var söta. Så det fick åka med till mig den här gången ifrån Yes Ink. Det blev några stämplar. Det finns jättemånga fler fina. Så kika gärna in där. Om ni har lust. Sen har jag faktiskt, ja, för andra gången nu ska jag väl säga. För jag tror jag hade handlat ifrån Magnolia sist också. Jag köpte ett sånt här sätt man kan gå in och förbeställa på deras sida och så får man ju hem det. Och då fick jag, nu ska vi se om jag får ut det här. Ja, strunt samma, jag tar ut det sen. Jag hoppas att det inte blänker för, nej det blir lite svårt att se, jag ser att det blänker alldeles för mycket. Vi drar ut det. Och när man beställer de här kitten ifrån Magnolia så vet man ju aldrig vad det blir för stämplar innan. Ibland blir man jätteglad, ibland blir man lite besviken. Och jag trodde ändå att nu så nära jul att det skulle vara lite mera julrelaterade stämplar. Men det är väl i alla fall lite höststämplar skulle jag säga. Synd att det inte var jul, jag vet inte om det, man får beställa igen om de har julsätt. Jag ska se om jag kan få till här så man ser. Det var det här arket. I alla fall. Nu blir ljuset lite bättre va? Som kom då. Kostar några hundra. Så det är inte kanske superbilligt. Men jag kommer nog behålla ett par av de här stämplarna. Resten kommer jag nog sälja som jag känner att jag inte direkt har någon större användning för. Men de är ju ändå alltid söta.
Så det köpte jag ifrån Magnolia den här gången. Får se om jag beställer något nytt. Jag har faktiskt beställt deras julkalender i år. Så det ska bli spännande att få hem den. Och den hoppas jag att den kommer snart nu. För nu är det ju faktiskt snart december. Nu har jag också beställt ifrån Engströms igen. Och vi tar bort den kartongen. Och därifrån så har jag då beställt de här stämplarna från My Favorite Things. Tyckte de var lite coola eftersom att det var en äldre dam och en äldre herre. Eller gumma och gubbe. Det är faktiskt lite roligt att göra kort med sådana också. Och inte bara såna här tuttenuttiga barnbilder. Jättecool. Den köpte vi. Sen köpte jag en dice ifrån Studio Light. Med en sån här tagsficka och en tag i. Har sett jättemycket fina varianter på Facebook som folk har gjort när de har använt den här. Så den ska också bli jätterolig att prova på och testa sen. Jättefin. Sen har vi ju då Halloween. Och Halloween är ju idag. Happy Halloween på er allihopa. Och jag älskar ju pumpor. Jag vet inte varför. Men jag bara tycker de är coola och fina och sådär. Och då hade de den här jättestora. Ni ser jämfört med min hand här. Den här är alltså riktigt, riktigt stor, den här pumpan. Men jag tyckte den var skitfin faktiskt. Så jag kunde inte låta bli. Utan den var jag tvungen att köpa. Så den här, nu kommer jag inte måla den här kanske i år. Men jag har ju gott om tid på mig till nästa år. Och göra något med den här. Jättehäftig tycker jag. Och lite roligt att de är så stora. Kostar 240 kronor så de är inte superbilliga. Men som sagt, de är ju också väldigt, väldigt stora. Så den åkte med. Sen hittar jag också lite papper med pumpa. Eller Halloween-motiv eller höstmotiv eller vad man nu vill kalla det. Med pumpor i alla fall. Som ser ut så här. Jättefint tycker jag. Baksidan går i orange. Så det blir jättefint att matcha de här papperna ihop. Köpte ju några stycken som ni ser. 3 stycken faktiskt. Och sen köpte jag även det här pappret som passar till. Om man vill blanda papperna. Oftast vill man ju ha fler än ett papper på sina kort eller alster. Nu ska vi se om jag får med alla. Så alla papper ser ju då ut så här. 4 olika motiv blir det. Passar jättebra som både höstkort och Halloweenkort. Jättefina. Så de åkte med. Det var det ifrån Engströms. Sen har jag handlat ifrån Pysseltagen. Jag kan ta ut det härifrån också. Så blir det lite lättare att se. Och då köpte jag på mig den andra nya Distress Ink. Som kom första, som jag inte fick med mig förra gången. Köpte jag den här refillen. Tycker de är jättebra att måla med när man vill färglägga stämplar. Sen köpte jag enamel dots. Jag älskar enamel dots. Svarta. Passar ju till allt. En sån här grunge clear stamp ifrån Studio Light. Är ju jättefin att använda om man gör mixmedia. Jag kommer nog använda min både på layouts. Och även ATC-kort tycker jag är fint att använda sånt här med lite tryck i bakgrunden. Vi får se vad det blir mer. Jättefin. Sen köpte jag några stenciler. Det här på en tegelvägg. Tyckte den var snygg eftersom att den har lite så här. Den är inte så clean om man säger. Jättefin. Och sen köpte jag den här. Det är väl lite, jag vet inte vad det här mönstret kallar, men det är väl lite abstrakt så. Tyckte jag var snygg. Sen har vi även köpt lite papper, eller jag har även köpt lite papper ifrån Pysseltagen. Deras egna märker och bland annat. Och självklart med lite Halloween-tema.
Det här är ju fint att använda på en ask eller på en papperspåse eller någonting sånt där. Baksidan är 4 små olika. Sen köpte jag ett kaffepapper. Baksidan olika små. Framsidan lite större. Här var min tanke att kanske klippa ut de här kaffemuggarna och använda som dekorationer när man gör kort eller andra alster. Vi ska se, jag hade nog lite mer här ifrån pysseltagen. Kuvert som det står god jul på. Också söta. De här gillade jag. Med paketen. Baksidan är ju då 4 olika små i olika färger. Och vi ska se det här också. Jättefint med domherrar. Ja, vad fint. Baksidan är rött med text. Så det blir ju jättefint att matcha ihop om man vill. Sen köpte jag även ett papper med chokladbitar. Då tänker man ju alltid på de här, vad heter de? De här som man alltid köper. Inte, är det alla dina askar eller? Ja. De här tänkte jag också att man kunde klippa ut om man vill ha och dekorera med. Eller så passar det till ett chokladkort eller något sånt där. Sen köpte jag även med snögubbar på. 2 stycken papper. De är ju alltså fram- och baksida. Jättesöta snögubbar. Hade hoppats att de här hade varit lite större. För då hade jag också velat klippa ut de här. Men det kan man göra ändå. Använda som dekoration eller så gör man något annat. Sen köpte jag lite julpapper ifrån Simple Stories. Jag älskar ju det här gamla stuket, vintage-stuket på tomtar och sånt. Jättefina papper. Hoppas att jag kommer igång med mitt PL igen. Så att jag kan få användning för de här. Jättefina motiv. Baksidan är bara svartrandigt. Och även detta. Baksidan är grönrandigt. Jättefina papper verkligen. Så vi hoppas att vi kommer igång med lite PL igen så småningom. Så, det här var allt som jag har köpt som är nytt. Ifrån butikerna här i Sverige. Jättenöjd med grejerna. Men sen har jag ju då också köpt lite begagnade saker. Ifrån Facebook. Olika köp- och säljsidor på Facebook. Det finns ju jättemånga olika. Det är bara att gå in och söka. Scrapbooking, köp och sälj till exempel. Eller scrapvärden. Eller ja, man går in och söker bara. Så då har det blivit lite nytt även. Eller ja, nytt för mig i alla fall därifrån. Så jag ska visa lite vad jag har köpt. Jag har köpt en stämpel, ni ser ju. Alltså begagnat är inte fel för det är oftast jättebra kvalitet och många grejer är knappt använda liksom mer än kanske en gång ibland. Men då köpte jag den här för den tyckte jag var lite cool. En stämpel ifrån Stamping Bella. Jättefin. Hoppas jag ska få tid att färglägga. Jag köpte en stencil ifrån Tim Holtz. Syns ju att de är använda men det är ju inget fel på dem. Oftast får man ju lite bättre pris i alla fall än när du köper helt nytt. Sen har jag köpt en stämpel ifrån Magnolia av en person som det står 24 december på. Passar ju jättebra till julkorten eller om man vill göra såna här julklappsetiketter till paket eller påsar och sånt. Perfekt. Sen har jag köpt 3... sådana stämplar. Jag har 1 eller 2 sen innan. Tycker de är jättesöta. Så det kunde jag inte låta bli. Ni ser ju. De här är faktiskt till och med monterade. Men det är absolut inget fel på dem. Mer än att de är lite använda. Sen köpte jag även den här julstämpeln. Från bildmålarna. Av en person.
Jättefin fortfarande. Inget fel på kvaliteten. Jag har köpt en dice med alfabetet. För jag gillade bokstäverna på de här. Det är snyggt att stansa ut ord vad man vill. Och så bara klistra på både på layouts, project life, kort. Vad man nu gör. Jättefina. Sen har jag då köpt några dice till här. Och de här är faktiskt helt nya. Och de här är ju typ från AliExpress eller någonting. Men jag köpte dem av en tjej på Facebook. Och de är inte använda. Vad jag kan se i alla fall. Det kanske de är, men det syns inte. Helt nya. Det här blir ju små figurer som man stansar ut. Och så får man sitta och pilla och sätta ihop de här. Jättekula tyckte jag. Så det ska vi också göra. När jag får lite tid över förhoppningsvis. Här är en som håller på med yoga tror jag. Så. Och som ni ser det, ibland får man alltså helt nya saker även om det är begagnat så att säga. Så det här var väl vad jag har köpt sen sist. Kanske inte så där jättemycket, men ändå så är det ju en hel del grejer som har kommit hem. När man bara ska få tid att använda det någon gång sen. Jag köper ju som sagt var inte jättemycket papper och sånt, men lite brukar åka med om jag hittar något som jag verkligen tycker om. Ja. Då ska vi se. Det här var väl vad som åkte med som sagt. Både nytt och lite begagnat. Jag hoppas att ni hittar något som ni kanske tyckte verkar lite roligt och intressant. Och som sagt, sök gärna även på begagnat-sidorna på Facebook. Och jag ska försöka länka alla företagen som jag har handlat ifrån nere här i beskrivningen. Så att ni lätt hittar dit om det är någonting som ni vill gå in och se om det är något ni vill köpa. Men ja, det här var väl allting från mig den här gången. Och följ gärna min kanal om ni känner för det. Om du vill missa någonting när jag kommer ut med nya grejer. Har inte blivit så jättemycket nu det sista eftersom att jag jobbar så mycket. Så att man orkar tyvärr inte sitta lika mycket. Men jag hoppas att jag snart ska komma ut med lite andra videos än bara haul-videos. Ni får gärna skriva här nere igen. Vad vill ni se för videos ifrån mig? Så ska jag försöka fixa det så småningom. Men jag hoppas att ni hade en rolig liten stund i alla fall. Och så hoppas jag att vi ses snart igen. Hejdå!